Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa NAKDs nya smink. För er som inte visste det så har NAKD beställt smink och jag har beställt hem en del av det. De släppte det bara häromdagen och jag beställde hem express så att ni skulle få den här videon så snabbt som möjligt. Jag har inte ens öppnat den här påsen för att jag vill att ni ska få mitt riktiga första intryck. Så jag ska börja här nu med, om ni undrar vad det som låter så är det min stackars hund. Jag ska börja med att klippa upp den här stackars påsen. För att jag vill att ni ska få mitt absolut första intryck. Jag har inte beställt allting utan jag har beställt det som ni sa var viktigast. Okej? Okej. Det var liksom som en påse i påsen. Nu ska vi se så att det inte står något namn, det gör det inte. Där är min orderlista. Vi fick också en rabattcheck för Lyko. Konstigt. Nu ska vi se här då. Det som jag har beställt är alltså, nu ska vi se bara så att jag vet själv vad det blev. Nu ska vi se, jag är taggad, jag har alltså inte ens sett de här produkterna själv än. Okej, jag tar upp dem en och en. Det första som jag har beställt, vad liten den var. Det här är NAKDs, alltså jag tror att BTY är Beauty. NAKD Beauty då, Highlight och Contour Kit. Vi börjar där så ska vi se. Jag har redan lagt på ögonbryn, foundation, concealer, puder. Det är allt som är på mitt ansikte. För det var ingenting sånt de släppte. Jag ska berätta mer alldeles snart om vad de har släppt mer. Men jag tänker att vi direkt hoppar in i den här. Ska bara klippa upp de här små klisterlapparna. Kommer i en liten sleeve så här. Paletten i sig är ganska standard. Det är en kartong. På baksidan så står det vad det är för någonting. Det är alltså highlight och contour kit light medium. Och den här är inte i förpackningen utan en klisterlapp liksom. Så nu ska vi se hur den ser ut. Okej, jag ska slänga den här plastgrejen. Okej, det är min hund här som leker om ni undrar. Hallå, loss. Jag behöver inte leka med plastpåsen, lille vän. Det här är alltså contour kitet light medium. Det är en något kallare matt bronzer. Det är en något varmare matt bronzer. Och två stycken skimmer. Superfint. Ska vi börja med att swatcha dem kanske? De känns väldigt, väldigt mjuka kan jag säga. Okej. Not too chubby måste jag säga. Så vi kör här. Nu ska vi se. Oj, det här ser... de här var krämiga. Highlighterna. Så här ser de alltså ut. Jag ber om ursäkt för hunden, han bäddat ner sig nu i soffan. Det här ser ut som att det skulle kunna vara väldigt, väldigt bra färg för mig, om jag ska vara ärlig. Men vi ska se hur de applicerar på ansiktet. Så det är alltså det första som jag har köpt. Det är alltså contour kitet. Det contour kitet, står det priser här, det gör det inte. Jag kommer få lägga in alla priser på skärmen så att jag säger rätt. Nästa produkt då som jag köpte är ett liquid lipstick. Och även det här står det då Naked Beauty. Och det här är i färgen Mila. Väldigt svårt att välja färger. De släppte också ögonbrynsprodukter och sånt. Jag kunde inte köpa det. För att när man klickade på produkten så kunde man liksom inte välja färg. Utan man fick gissa på bilderna och alla bilderna såg identiska ut. Så jag pallade fan inte hålla på. Men liquid lipsticket plockade jag hem och jag tog bara chansade helt. Okej, det här ser ganska fint ut. Det här är alltså ett liquid lipstick. Den kommer i en ganska standard liquid lipstick format. Den är typ en gammal rosa. Jag tror verkligen att jag kommer tycka om den här. Lång sån här applikatorstav. Vi ska känna hur det är så jag ska bara... väldigt, väldigt tunt. Luktar vanilj, luktar jättegott. Väldigt tunn formula, inte tjock eller mossig på något sätt. De släppte också läpppennor men jag tänkte att... En läpppenna är en läpppenna, men ett liquid lipstick däremot, det säger mycket om hur det är. Så det har jag också köpt och kartongen är jättefint. Allting verkar finnas med här, är även ingredienserna och det är liksom printade på. Det är också, allting är liksom ordentligt gjort, det är ett stick i vilken färg, det är en kod, allting liksom. Så onekligen superbra. Sedan köpte jag det som jag själv är mest taggad på. Också mindre än vad jag trodde, men it's okay. Det här är alltså ögonskuggspaletten. Och det här är eyeshadow palette och den hette bronze palette tror jag. Den hette bronze eyeshadow palette. Och det är återigen NAKD eller Naked Beauty eyeshadow palette. Och jag kan tänka mig att de kommer släppa fler färger av de här om den här launchen går bra. Ska vi se här, jag pluttar upp den. Här är det samma sak, alla ingredienser och allting står på sliven. Och på själva paletten så är det som en klisterlapp vad det är. Naked Beauty, nu ska vi se. Jag tar bort den här lilla, den här lilla plastflörpen. Och wow, snacka om en neutral bronspalett. Det här är verkligen, det här tror jag är många
cup of tea. Det är en svart, de heter ganska standard grejer. Det är sand, nut, caramel, mocha, nutmeg, black, cocoa, copper, bronze, gold, pearl. Vad jag kan se rakt upp och ner så är det bara tre skimmer och resten är matta. Och det gillar jag. Det är riktigt bra. Jag gillar att man har mer matta alternativ än skimrigt. Det här är ingenting jätteäventyrligt, men det är också Nakeds grej lite tror jag. Att jag tror att det här är verkligen, alltså när jag tänker på Naked så tänker jag på sånt här. Jag vill också säga att jag har aldrig handlat någonting från Naked. Det finns inte ett plagg på Nakeds hemsida som jag skulle kunna ha i storlek. Jag är inte jättestor direkt i storleken, så det är rätt pinsamt måste jag säga. Och är inte biggest fan av Naked därför. Men nu ska vi försöka titta på paletterna och det i sin helhet. Det är också en spegel, den är ganska stor spegel, den är ganska fin. Och om ni undrar varför jag är rosa på mina lock så har jag lagt ögonskuggsprimer, men jag har en liten liten stain. När jag blandar ut den här så kommer inte stainen att synas förhoppningsvis. Så vi får se, det här är alltså det vi har att jobba med. Extremt extremt fin. Jag tänkte att jag skulle börja bara med att swatcha ett skimmer. Ooh, väldigt väldigt mjukt. Och så tar vi den svarta. Väldigt väldigt svart. Vi ska se här. Okej, väldigt väldigt svart. Skimren är verkligen typ en satin finish, ingenting supermetalliskt, men fint skimmer nonetheless. Det måste jag säga. Jag ska bara torka av det här nu. Jag ska låta liquid lipsticket sitta lite. Jag kan säga på en sekund att det känns som att den redan typ har torkat ner. Lite lite kladdig fortfarande, men inte super, så den ser jag fram emot. Så här ser det alltså ut. Contour-kittet, ögonskuggspaletten och liquid lipsticket. Jag har köpt allting själv och där står också namnet på liquid lipsticket på locket, vilket jag tycker är jättebra. Jag köpte allt det här själv, ingenting av det här är sponsrat. Ni vet att jag alltid är väldigt öppen med vad jag har fått gratis och vad jag har köpt själv och så. Det här har jag köpt helt själv. Jag fick det här på 2 dagar från att jag beställde, så har det inte, det har gått typ 50 timmar sedan jag beställde tills jag spelar in det här nu, vilket är sjukt bra. Dock kostade expressfrakten 99 kronor, så att det kommer inte gå så fort om man beställer den vanliga frakten. Men så här är det faktiskt. Så jag tänker att vi ska börja med ögonen. Och jag använder alltid P. Louise Base i färg nummer 02. Det är min absoluta favorit. Nu ska vi lägga undan alla papper och sånt. Jag gillar det jättemycket och nu ska jag börja med bara att blända ut ögonskuggsbasen. Det kommer inte påverka resultatet kan jag lova, att jag är lite rosa på locken. Men som sagt, jag hade en skugga som stinade mina ögon något fruktansvärt. Så, men det är en annan video, ett annat pratämne. Så det ligger en ögonskuggsbas, jag är övertygad om att det där inte kommer synas när vi väl... men när vi väl kör igång. Jag ska bara ta min lilla klocka för att den har en tendens att vibrera sönder hela livet. Så den plockar vi bort. Men vi börjar med ögonskuggan. Så jag zoomar in i lite och kör vi igång. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag är lite sugen på att använda det svarta. Åh gud, jag är mycket sugen. Alltså jag vet att jag inte alltid gör så mycket neutralt, men den här är jättefin tycker jag. Inte jättebillig dock, så att jag hoppas att kvaliteten är bra. Jag börjar nog med en 304 ifrån Linda Hallberg Cosmetics och sedan kommer jag börja med färgen Coco, som är en mörkbrun skugga. Jag tror jag skippar den svarta, kanske använder den lite sen. Mörkbrun skugga som är väldigt, väldigt fin. Så den börjar jag med, nej vet ni vad, jag börjar med den svarta och då tar jag ännu mindre pensel tror jag. Det här är en Morphe M321 som är en jätteliten penselbrush. Jag börjar med den svarta och applicerar den i ytterkant väldigt, väldigt långt ut och väldigt lite område helt enkelt. Okej, den svarta är jättesvart. Alltså vi snackar fruktansvärt svart. Jag ska bara blända kanterna lite mer, men alltså första applikation bara supersvart. Känns inte som att den blev fläckig överhuvudtaget. Jag ser fram emot att se hur den bländar kanterna också. Gud, hur ser jag ut nu? Nu kommer jag att applicera Coco då. Jag fortsätter med den här lite samma pensel som jag använt från Morphe och lägger den precis innanför så att jag börjar som en gradient. Och det ger en väldigt bra effekt. Jag tror att det här kommer bli en ganska rökig look. Men wow, holy moly vad svart alltså. Så jag applicerar alltså Coco lite längre in på locket. Samma sak med den mörkbruna Coco. Supermörk, alltså verkligen wow, superpigmenterad, inga konstigheter. Det är, jag vet inte om ni kommer se det, men det är ganska mycket kick-up i pannan. Personligen inte en dealbreaker, utan jag tycker att det är helt okej. Nu kommer jag att ta Linda Hallberg 304, 306 är highlighterpenseln och bländar de här kanterna. Jag har ingen produkt från början, utan jag bländar bara kanterna så att det är fint i ytkant.
Båda den bruna och den svarta bländar som en dröm faktiskt. Inga konstigheter alls. Jag är inte färgbländad, men jag vill att ni ska se att det där var väldigt, väldigt enkelt att uppnå, måste jag verkligen säga. Så nu kommer jag att ta en stor fluffig pensel. Det blir Sigma E40. Och blända kanterna ytterligare tills de är helt perfekta innan jag går vidare. Och nu kommer jag att doppa in i färgen Nutmeg, som är en lite brunare, ljusare skugga. Som jag tror blir väldigt, väldigt bra att använda precis över, bara för att hjälpa dem att blända lite. Jag älskar verkligen hur otroligt smoky det här blev. Jag tror att det här kommer bli löjligt bra faktiskt. So far so good. Både Nutmeg, Cocoa och Black, alltså från ljusast till mörkast, applicerade jättefint på ögat. Det var inga konstigheter, bländade vackert, ingenting. Det jag kan säga är att den svarta, den bländar ut väldigt blått, så den är väldigt, väldigt kall. Men alltså jag gillar det. Satan vad jag gillar det. Vi ska testa några skimmer också givetvis. Och jag kommer gå in med färgen brons och färgen pearl. Jag tror att det här är alltså brons och det här är alltså pearl. Och jag kommer då lägga först brons på yttre delen av det som inte är någon skugga liksom. Och sen kommer jag lägga pearl längst in. Och det här tycker jag är det som gör ett ganska enkelt smoke är väldigt effektfullt, att man håller det ljust. Det funkar inte på alla ögontyper, men jag gillar verkligen det här på mina ögon, ni vet, mörkt och sultry ute till på ögat och så mjukare inåt. Jag tycker det blir super super fint. Så packar alltså på dem med en liten platt pensel. Jag kommer använda en 403 ifrån Makeup Store och som sagt brons först och pearl längst in vid ögat. Jag tycker att brons är mycket mjuk och jättefin att jobba med. Pearl är mer fladdrig, inte lika pigmenterad. Men jag tänkte att jag skulle testa så här, att jag tar skugga på penseln. Sedan kommer jag ta en face mist, jag har den här ifrån Makeup Store, och blöter penseln bara med lite så här, och se om jag kan bygga upp pearl lite mer. Det är inte ovanligt med skimmerskuggor och inte en dealbreaker för mig, men jag önskar att pearl hade varit lika smörig som brons är. Nej, alltså pearl är fin, jag kan absolut jobba med den, men brons är mycket, mycket finare. Tycker ni inte att det blir bra ändå? Är inte det här ganska olikt mig? Vilken look ändå. Jag kommer också nu ta en rak pensel av slag. Jag har en liten handduk här som jag brukar torka av dem på emellanåt. Det här är också från Makeup Store, det är 717. Den kommer jag att stampa den svarta ner till och sen kommer jag bara blända ut det lite med Nutmeg, tror jag, bara för att få det lite, lite mjukare. Wow, so damn nice. Jag applicerar ett par fransar och sen så ska vi prata lite mer om paletten innan vi går vidare till ansiktet. Jag vill inte vara den som är den, men det här blir så jävla fint. Den här paletten är jättefin. Alltså jag vet att jag är tråkig när jag säger så, men jag trodde inte det. Jag var helt inställd på att det skulle bli kaos, men det här är fenomenalt jävla fint. Jag tycker verkligen det. Jag gillar den svarta jättemycket. Den enda skuggan som är lite så här, det är ju den här ljusa ljusa. Och den blev fin. Det är inte så att den är ful. Den blev bara inte riktigt så mjuk som jag ville ha den. Men wow. Älskar det. Om ni undrar vad jag har för fransar på mig, så är det Depends nya Faux Mink i stylen Nova. Som jag har använt skiter nu, för de är så jävla fina. De är inte speciellt dramatiska, men de är långa. Ja, de är så fina. Så ögonskuggspaletten får två stora tummar upp från mig. Jag tycker verkligen att den är värd priset. Om inte jag missminner mig nu, så kostar den som sagt 299. Värd det. Definitivt värd det. Jag tycker verkligen det. En utav den stora chocken på senare tid, det måste jag säga. Vi går över lite till ansiktet då och det här contourkittet. Ni kan väl vara inzoomade, det blir väl ganska lagom eller är det för nära, tycker ni det? Jag kommer börja med att använda den lite kallare delen och contoura lite, och det kommer jag göra med min Make the Makes bronzer brush. Så jag kommer helt enkelt doppa den här i den lite kallare då. Den är inte jättekall, men jag doppar den i, de är ganska pudriga, alltså det kommer upp ganska mycket produkt. Så ska vi se, jag kanske ska ha en spegel framför mig. Så här kanske ni ser bättre. Oj då, väldigt pigmenterad. Okej. Det här är ju alltså själva shadingen, vad ska man säga, alltså själva lite mer skuggliknande delen då. Ska jag se. Så jag jobbar uppåt, åh herregud. Det ska nog bli bra. Lite fläckig. Jag ska testa en annan pensel, inte för att det inte är amazing, men jag ska testa, jag kan testa Kajas. Det här är F02 från Kaja. Mm.
Nej. Den verkar inte blända helt perfekt, men jag lägger också lite av skuggan här i tinningen. Nej, lite fläckig måste jag säga. Alltså inte hemskt fläckig, men ska bara se om jag kan gnugga lite här. Alltså den lägger sig ganska fint, så den är bara lite fläckig. Men vi ska se hur allting kommer igenom sen. Jag ska använda min absoluta favoritpensel. Jag ska bara dra av produkten från i morse, för jag använder den här i morse. Det här är en av mina absoluta favoriter. Och det här är Sandstones Powder Vegan. Så nu tar jag då den här varma. Oh. Ännu fläckigare. Nej, nej, nej. Alltså det här är ett första intryck. Det vill jag verkligen poängtera. Gud vad det här ögat rinner. Om mina ögon skulle bli lite full här nu, så är det är nog för att jag är så jävla trött. Jag har jobbat, jag har spelat in hela dagen efter jobbet. I starting to get tired. Gud, den här är fläckig. Eller är det bara ljuset? Nej. Den är fläckig ändå. Jag ska se om jag kan. Det här är en pensel som jag tycker funkar med. Åh, herregud. Som jag tycker funkar med typ allting som jag använder. Den varma skuggan är väldigt, väldigt varm. Och väldigt, väldigt fläckig i att överdriva. Det tycker jag också. Men den är fläckig alltså. Där jag har lagt den så är det överdrivet mer. Jag ska gå över lite med puderpuffen och se om jag kan mjuka upp det här lite. Helt okej. Okay. Jag skäms inte över att gå ut så här. Definitivt inte. Men jag tycker att den är lite fläckig. Det måste jag säga att jag tycker. Kan vara mitt fel, kan vara basens fel, kan vara mångas fel. Men spontant så är jag rätt van vid de här typer av produkter. Jag använder det varje dag, jag sminkar mig mycket. Det brukar inte vara så här. Jag bara går över med svampen nu som jag använde till basen förut. Jag vet fan alltså. Men vi ska testa highlighten också. Och till highlighter använder jag en enda typ av pensel. Och det är Linda Hallberg 306. Så jag kommer ta den här ljusare. Den mörka kan jag inte använda. Jag skulle kunna använda den som en rouge topper. Jag tror till och med kanske att den här kommer vara lite mörk. Ah, den funkar. Den skulle kunna vara lite för mörk. Oh. I några vinklar kanske den här är lite för mörk. Men titta. I approve. Highlighten var ju helt klart bättre än vad solpudrarna var. Eller bronzer och contour, vad du vill kalla det. Alltså det är ju en rejäl highlighter, men man fick bygga upp den en del. Det gör mig absolut ingenting. Då tror jag att fler kommer tycka om den. Fan, nu ser inte min bas så jävla dålig ut, gör den det? Man får inte glömma att jag tror att bronzen och det ser lite varmare ut än vad det är. För det första för att jag sitter framför det lyset jag gör. Och sen så att ögonen är så kalla liksom. Jag lägger lite. Highlighten får toppbetyg. Bronsen får faktiskt inte ett dåligt betyg. Bara inte ett riktigt bra. Jag tycker att den är något fläckig. Det kanske ser värre ut än vad det gör. Alltså, eller vad man ska säga. Det kanske känns värre ut än vad det gör. För att jag sitter i belysningen som jag gör och så. Men alltså jag gillar det ändå verkligen. Det måste jag säga att jag gör. Gud vad torra läppar jag har. Nu ska vi gå över till liquid lipsticket. Och det här är ju fasan då när man är torr om läpparna. Men vi ska givetvis köra. Håller min lilla spegel. Det här är alltså liquid lipstick i Mila. Det som jag framförallt kommer testa. Jag kommer inte testa. Det kommer inte bli något wear-test eller så. Men däremot så kommer jag testa om det känns okej på läpparna. Om det torkar ner ordentligt. Om det är kladdigt etc. Så jag applicerar helt enkelt. Luktar jättegott av vanilj. Första observationen, och det kanske ändras när den här torkar ner, men det är betydligt mörkare i tuben än vad det blir på mina läppar. Det blir nästan en babyrosa på läpparna. Det är inte min bästa look, men det kanske blir lite mörkare när det torkar ner. Väldigt lätt formula, till och med nu när det börjar torka ner så känner jag det nästan inte på läpparna. Den är verkligen extremt tunn. Vilket jag uppskattar och som jag tror att det är en av den typen av formula på liquid lipstick som flest tycker om. Inte kladdigt så här. Och det är redan väldigt matt, så jag tror att det här kommer torka ner väldigt snabbt. Vi får se. Jag ska ge det här några minuter. Jag ska lägga på lite rouge bara, settingspraya lite. Och sen så ska vi prata om alla produkterna i en klump. Okej, lite rouge, lite settingspray. Det har gått 5-6 minuter kanske. Liquid lipsticket är lite kladdigt fortfarande. Det är inte på något sätt obekvämt, utan det är verkligen när jag
Så, det är inte kladdigt mycket utan bara lite lite grann. Jag måste säga nu när jag fick på ett rouge, helheten är klar, så stör jag mig inte lika mycket på bronsen och det att den är så varm. Lite lite fläckig, men alltså inte så illa som jag trodde. Jag reste mig också och tittade i ett annat ljus och då tycker jag inte att det är så himla farligt. Så, min final verdict. Liquid lipsticket får ett godkänt. Svårt att säga någonting utan att veta, vad ska man säga, exakt hur länge det kommer hålla på läpparna och så. Contourkittet får ett pass, inte riktigt ett godkänt för att den är ändå så pass dyr och den är inte perfekt. Däremot så måste jag säga att jag tycker att highlighten är jättefin. Ska testa det lite mer och se vad jag säger. Jag kommer uppdatera er på bland annat Instagram, säkert här på YouTube med om ni vill det. Det är bara att ställa frågan i kommentarsfältet. Överlag, produkterna är ganska pudriga men pigmenterade och relativt lättjobbade. Stjärnan i den här videon dock, som jag trodde att jag skulle inte tycka om, är ju ögonskuggspaletten. Jag tycker verkligen om min ögonskuggslook, jag tycker att det är fint. Den svarta var sjukt bra. Enda besvikelsen så här på rakt arm är ju Pearl då, och det behöver inte vara dåligt. Den kommer funka jättebra som inner corner highlight, under brynbenet, kanske till och med ett highlight på ansiktet för någon som har lika ljus hud som mig. Inte alls dumt måste jag säga. Men vad tycker ni? Tycker ni att det här blev bra eller dåligt? Eller vad ger ni för betyg på allting? Själv så är jag jätteglad att jag testade. Mycket positivt överraskad. Så kul ändå. Om NAKD bara kunde vara lite mer inclusive med storlekar på kläder med, så kanske de skulle få toppbetyg faktiskt. Så tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt att jag testade lite NAKD smink. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Är du sugen på att testa, lämna gärna en kommentar och berätta det för mig. Ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video.